Välkommen hit, säger vi till Elisabeth Frerot, för en fortsatt analys av vad det här egentligen innebär. Om vi börjar med varför det har varit nyval i Turkiet överhuvudtaget. Bakgrunden? Ja, AKP har ju styrt Turkiet i 13 år, och sista tiden med egen majoritet. Men i valet i juni så hände det oerhörda att ett nytt litet kurdiskt vänsterparti kom in i parlamentet och skakade om hela den här balansen. Och AKP, även om de var största parti, eh, förlorade sin egen majoritet och då i vanliga fall så man ju förhandla med alla partier om att bilda en koalitionsregering. Mm. Det gick inte, vissa tror att det var Erdogan som övertygade premiärministern att, att strunta i detta och istället utlysa nyval. Men det blev i alla fall ett nyval. Är man inte nöjd med resultatet så får man rösta igen mm. och det var det som skedde nu. Jag läste på och skrev ner siffrorna. här som är ungefärliga. Från, från 40 i det, det valet som du pratade om nu i juni till, till 49,4 om vi ska vara helt exakta. just nu. Nästan 10 skillnad på bara några månader. Hur, hur tänker du kring Det Ja det är väldigt förvånande. De flesta blev väldigt överraskade av att stödet för Erdogan har blivit så starkt. Eh, dels så har ju hans hårda ton mot kurder och så vidare mm. säkert lockat många röster från det eh, högernationalistiska eh, partiet MHP, som eh, gick tillbaka kraftigt. Eh, men sen tror jag också att den här våldsspiralen vi har sett i Turkiet... Mm. Det har ju varit flera attentat. I Ankara var det över 100 människor som dog. Mm. Eh, många har nog röstat lite av rädsla. Man vill ha en stark regering. i det här läget. Något som Erdogan också har spelat på väldigt hårt i valkampanjen. Men det funderade jag en hel del på igår när valresultatet började. När man började ana var det var på väg någonstans. Vad innebär det här för kurderna? Ja, det återstår ju att se. Mycket talar ju för att Erdogan kommer fortsätta den hårdare attityd som man har haft det senaste halvåret. Turkiet har ju återupptagit kriget mot PKK. igen. Så att Kurderna har nog anledning att vara lite oroliga nu. för vad som kommer hända här. Och Vi såg ju igår att det blev ju bråk på gatan. och Missnöjda kurdiska ungdomar kastade brandbomber. Och så vidare. Det var väldigt oroligt igår. Mm. Så att vi kan... Om vi tittar på kartan så vidgar vi lite från mm. Turkiet och pratar om Turkiets maktposition i Mellanöstern Elisabeth, vad valet igår innebär för framtiden? Ja, Turkiet är ju en nyckelspelare i allt som händer i den här regionen just nu. Inte minst i kriget i, i Syrien. Det har ju kommit in miljoner flyktingar mm. genom Turkiet från Syrien till exempel. Och Erdogan har ju hela tiden varit mot president Assad och kanske framförallt emot eh, kurderna. Eh, de kurder i Syrien och eh, Irak som, som då eh, kämpar mot IS och Assad. Och nu kom, har ju Erdogan sitt land bakom sig. Nu har han ju starkare mandat. Nu är det han som bestämmer. Han är den nya sultanen i Turkiet. Kan man säga. Mm. Och det innebär ju att han kommer att ha ganska stor påverkan på allt som händer i den här regionen. Men maktbalansen mellan EU och Turkiet mm. har ju också rubbats. Från att mm. Turkiet nästan gjorde vad som helst för att få vara en mm. del av EU till, till idag, när EU nästan liksom lägger sig platt för Turkiet. Vad är det som? händer där i den balansen? Ja, nu har ju plötsligt Turkiet alla kort på handen. Det är De som har övertagit i den här relationen. Just nu. just eh, Merkel har ju inlett världens skärmoffensiv mot mm. Turkiet. Och man ser ju hur EU, för EU är ju väldigt beroende av Turkiet. nu. Att Turkiet eh, hindrar flyktingströmmen och försöker få fler att, att stanna i Turkiet. Eh, och, eh, man ser också hur EU har blivit väldigt försiktiga i sin kritik av brott mot mänskliga rättigheter och så vidare i Turkiet. Mm. Men är det primärt just på grund av flyktingströmmen att EU känner att man behöver hjälp från Turkiet vad gäller den? Ja, det tror jag. Man behöver, man behöver Turkiet, att Turkiet samarbetar med EU för att Europa inte ska kapsejsa på grund av den här flyktingkrisen. Och då får man helt enkelt blunda lite för alla de övergrepp som faktiskt sker i Turkiet. Du kallar Erdogan för sultanen. Ja. Han blev ju inte riktigt det om vi tittar på den här supermajoriteten mm. som man som som mm. inte nådde upp till. V vad innebar det? Att det eller innebär det att det fattades lite lite? Ja, det fattades. Eh, han fick 300, AKP fick 316 platser. De hade behövt 330 för att trumfa igenom det här eh, rakt av. Men, eh, Redan i sitt segertal så sa ju premiärministern att han tryckte på det här att man ska ha en ny konstitution. Så att vi har nog inte sett det sista av det. Erdogan kommer säkert att fortsätta försöka öka sin makt, presidentskapets makt. Ja, oerhört kritiskt läge i alla fall i Turkiet just nu. Vi får följa utvecklingen. Tack så jättemycket för att du kom hit för analys.